Då kommer den sjätte filmen om kampen om fluxkristallerna. Och jag tänkte precis säga att det finns fler sätt att samla fluxkristaller. Förutom att slå med tärningarna. Man kan få det från äventyrskort, förstås kanske. Men det finns också uppdrag man kan ta. Varje gång man lämnar en sån här särskild plats i den ljusa delen av världen. Den här ljusa delen, det är den mörka delen. Så kan man ta ett uppdragskort som hör till den platsen. Och jag har förberett lite grann här. När man går från hembyn så kan man till exempel då ta på sig att lämna mat till Svärdsakademin eller att ta mat till staden. När man kommer fram så får man 3 fluxkristaller. Varje äventyrare kan ha 1 uppdrag. Man lägger det på platsen för uppdrag. Här kan du ha föremål, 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 föremål. Men där kan du också lägga ett uppdrag. Då får du inte plats ett föremål där. Och så är man ute och går. När man kommer fram till sig Magiska universitetet och lämnar mat där så får man 3 fluxkristaller och kan göra någonting bra med dem.